Ja, ja. Vegard ble spurt om å være med Farmen kjendis, fordi at Øde Nærdrum ble en sånn suksess. Så de vil ha... Du har årets Øde Nærdrum. Vegard spurte, jeg ble spurt om å være med Farmen kjendis. Og så, du skal være den nye Øde Nærdrum, du skjønner det. Du skal ha en sånn raritet inni... inn i mixen her på gården och driva och melke kuer och kinne smör och laga ost och si provocerande ting. Ja. Ja. Ja, alltså därför sa jag att inte lov att det på hytta för då är man där som komiker i alla fall, men där blir man bara